Mm-hmm. Hallå alla! Och välkomna till en ny stream. Idag tänkte jag att vi skulle spela Trackmania. Men vi provar sommarkampanjen. Jag har inte kört någonting av detta tidigare, så det blir kul att prova. Det där måste väl vara... Jajamän! Nice! Och nu... När vi har låst upp dem så tror jag också att vi kan köra ranked. För vi kommer nog bara köra de första banorna där som vi är brons. Kan vi se hur snabbt vi kan klättra här. All right, all right. Hello? Okej, nu är han mutad. Och vi kommer behöva köra en runda utan ljud här då innan jag kan ställa om det. Jag måste muta mig själv också. Jag snackar ju in-game nu och det är inte så jävla nice. Ja, det är så här det är att köra i brons alltså. Vi är alltså i den absolut lägsta ranken som går att vara i Trackmania just nu. Jag skulle ju helst vilja muta mig själv också. Nej! Börjar de köra utan mig? Jag börjar efter allihop! Jag börjar efter allihop och jag är för först. Ja, det där är hilarious alltså. Det där är faktiskt hilarious. Och det här skulle faktiskt kunna vara en personal best run för mig om jag gör den här. Inte riktigt. Och nu är det spännande här. Och det är vi som vinner. Vi vann! Vi har 5 poäng nu, så vi har vunnit. Vet du vad? Jag helvete. Jag tänkte säga att jag ska dra och pissa innan i den matchen, men nej. Det gör vi inte. Oj. Helvete. Ja, så är jag på den, ja. Vilken perfekt första sväng. Oh, PB incoming. For fucking sure, alltså. Ja, ah, där tappade jag dock mycket fart. Borde få MVP:n efter det här också. Ja, yeah. Men vi har jag och Jinxtit har samma tid på MVP nu. Jag har en poäng mer än Jinxtit, så jag leder just nu, men inte med mycket. Måste prestera bra den här runden också. Jag vill ha MVP, och det vill jag. Har starten nailed nu i alla fall. Och det där är en bra run där. Kan det vara ett PB till? Kan fan vara det. Jajamän. Och Jinxtit DNF-ar, what the fuck?
Åh, den svängen är helt sinnessjuk. Här ska ni se på PV alltså. Nej, inte alls. Men ni kunde ha sett på PV. GG's i alla fall. Okej, den här banan. Och sen kommer ni ihåg hur den går. Och känna lite på warm-upen här. Guys, can you hear me by the way? Am I not muted? Ah, seems I am. Okay, let's go. Okay, så då kan jag fortsätta snacka svenska här i alla fall. Åh nej. En tung start. Och snipa första. Åh, vilken snipe. Vilken jävla snipe. Åh. Jag satt den. Men får jag behålla MVP:n? Det var Leppetizer som tog den sista där. Ja. Yeah. Fan vad nice. Än så länge har vi inte förlorat. Och än så länge har jag inte varit MVP. Men det är ju lite orättvist. Det är ju mer eller mindre smurfing som pågår här just nu. För jag gör ju mycket bättre än brons egentligen. Gapar för mycket nu alltså. Ah, fuck. Men han missade också driften så... Åh, jag gapade för mycket men jag vann. Jag vann. Ja, ah, men mitt lag gjorde inte det. Åh, det där är så snyggt snipat. Det där kan vara ett PB. Nej. Ännu en MVP. Ännu en vinst. Åh nej. Not this one. Här kanske jag förlorar min första match. Eller första matchen jag inte får MVP. Det kan dock vara en sån match som alla har svårt för. Eller en sån bana. Men nej. I så fall är vi good. Omöjligt att snipa honom va, men kunde det va? Det blå laget har den här kartan mycket bättre dialed in än vad vi har. Åh nej, jag är helt dum i huvudet. VLT, am I not muted? Am I voice chatting right now?
because I'm doing a stream for Twitch. I'm sorry. I'll try to shut up. Med två italienare. Trevligt, trevligt. Oj, fuck. Hur är jag först? Hur fan är jag först? Ja, det där fattar jag inte. Och det här blir tufft. Detta tror du för att tanka upp? Nej, 96 bara. Jag tror det skulle vara lite mer. Den här banan alltså. Tror ni vi har den? Gäller bara att inte bonka nu. Nu blir det spännande här. Ja, det ser mörkt ut för sociopath. Skojar du? Och så blir jag först i mitt lag ändå. Där ser man. Jag landar perfekt! Är det där inte rättvist alltså? Hur? Jag har en perfekt jävla väg. Och så händer det där. Kom knappt in i mål alltså. Okej, try hard mode.
Nu jävlar. Fuck. Fan vad nice, det där trodde jag inte. What the fuck? Let's go. Silver 3. Eller vad säger jag? Brons 3 menar jag. Brons 3. Nästa är silver. Silvervargen. Det är fan den coolaste ranken, för det är en varg som är silver. Men vi får se om vi når oss dit. Det är lite... Nu börjar vi komma upp i de svårare matcherna. Man märker ju liksom att folk blir bättre när man kommer upp i ranker och så här. Åh, normen. Den här banan är kul. USA är mitt lag. Ja, det där kunde ha varit så mycket sämre. Då ska det köras. Oj, men norrmannen har koll på den här banan alltså. Ja, där tappar jag fart. Åh, perfekt. Kom igen, Gissel. Hey, Gissel! Ta på dig poängen i alla fall. Ah, han snajpar den. Men Gissel kommer att rädda oss. En till. Det är inget snack om tiden här. Vi sätter oss på typ samma placeringar hela tiden. Det är Tibi i toppen, sen är Crimson, sen är jag, sen är det röd, sen är det Gissel och sen är det den sista röda. Men jag tror just Gissel packade upp helt där i slutet. Så nu måste vi, jag och Crimson här, göra något spektakulärt. Komma etta och trea till exempel. Men det ser inte ut som att vi kan göra det. Jag blir ägd av norrmännen. Helvete. Okej, nu gäller det. Åh, en norrman åkte upp i himlen. Det är så viktigt. Kom igen Gissel. Oh my god. Men det var en norsk som stod i MVP:n. Den här banan, herregud. Här gäller det bara att inte krocka som har vunnit säkert i de här rankerna.
herregud. Men ja, ni ser, man kan safea ganska hårt och fortfarande få en ganska bra placering. För det är folk som bonkar. Why is Sweden so wholesome? Det var ju hilarious. Aj, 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 helvete. Jag måste ta båda dem nu. Och det gör han. Jag måste bara till Maggie komma i mål före, men det gör han inte. Nej, vad i helvete! Här kommer Wholesome Sweden och var sämst på det jävla spelet. Det var o-wholesome. Åh, snipe. Men det var ju en lagkamrat. Det gör ju inget. Men vi vinner i alla fall, det är asnice. Helvete var det jag går undan. Jag tryhardar alldeles hårt just nu. Jag borde bara ta det lugnt i kurvorna. Det har man ju lärt sig när man pratar med Twitch. Eller YouTube-chatten, I guess. Ja, ah, nice, nice. Ingen MVP, men en win i alla fall. Åh, nej. Kuken. Men mitt lag går det bra för i alla fall, så det är väl lugnt. Till en start. Om han inte tappar en till så har vi vunnit. Ah, han tappar alla till. Aj, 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 aj. Aj, aj, aj. Åh, den transitionen är god. Den är jävligt god. Alltså ett litet, litet PB. 007. Det är ju James Bond. Och mm-hmm.
Jag måste göra en lite skarpare sväng här i början. Jag kommer upp så högt i gräset här. Det där är bättre, men inte bra. Den däremot är fin. Ja, vilken bra avslutning också. Åh nej, någon hade problem med kopplingen i början. Åh nej, jag är ensam blå kvar. Ja, det här kanske är slutet för oss. Men har vi fastnat här lite på 700 elo. Och inte riktigt lika snabbt att klättra nu som det gjorde i början. Men jag tänkte att jag försöker ta mig upp till silver under streamen. Och då behöver jag vinna typ 3 stycken till med MVP. Ganska många till utan MVP. Så det kanske är hopplöst. Klockan är ändå 11 nu redan, herregud. Den här banan borde vi ha lockt in, va? Oh, fuck. Han kan ju glömma att komma i mål. Det såg jag långa vägar att han inte skulle klara den svängen. Åh, oh, där satt den. Inte PB, va? Jo. Let's go. Oh well, det är en ace ändå. Men kan vara en vinst för oss ändå. Ah, jajamän, med ett poäng, ett poäng. That's, we take those, we take those. Aj. Bonker direkt alltså. Men ett stabilt avslut. Borde vara min första plats med lite marginal. Fan vad gött. GG VP. Oh, det där var mycket poäng. Okej. Då var det nog spelare som var betydligt bättre än mig. Ja, det var mycket silverspelare här och två stycken silver 2-spelare. Okej, okay, en till sån och vi är hemma alltså. Ja, det är den här banan, ja. Okej. Okay. Kan vara så att jag borde köra med spelare off. Men jag tycker det är mycket roligt att spela med spelare på. Särskilt när man är... när man streamar. För då ser ju ni vart de andra är liksom. Vilket är mycket roligare. När bara ser mig single player spela typ. Och jag har Österrike och Polen med mig tror jag. Är det där Polen? Det finns så många flaggor som ser ungefär så ut. Men jag tror att det är Polen. Jag kollar ju inte ens på banan. Men jag borde kunna snipa de två. Ja. Stabilt. Sta-fucking bilt! Oj. Age?
Vilken jävla speed dating det var på chatten alltså. Men nu är vi bara 5 poäng bort från silver. Så om vi vinner nästa, oavsett i vilken placering vi kommer, så kommer vi ranka upp till silver. Men om vi förlorar så kommer vi förlora allt mellan 20 och 40 poäng. Så det blir spännande. We in. Kan vara sista för kvällen. Den är bra. Det var nära att jag krockade, men jag tappade väldigt mycket fart. Men mitt lag är med mig! Så det är lugnt. Den är bra. Det var fruktansvärt nära kanten där. Men det här är bra, det här är jävligt bra. Ja, secured. Åh, jävlar vilken line! Och kolla här, jag tar min lagkamrat till slutet. Så jävla gett. Är det försten till 5 rundor, som just nu står det 4-0 till oss, så det här går riktigt bra än så länge. Åh, vilken jävla line. Vad gör jag? Ja, då vann den rundan. Okej, vi får köra en match eller en runda till. Men starten har jag lined out just nu. Och kolla vilken jävla start. Men en av mina lagkamrater bonkade hårt. Så det här kan bli tufft. Men pairing är med mig. Ja, det här borde vara vunnet. Om inte pairing chokade hårt. Nej. Nu behöver bara blepplopp gå i mål. Eller blepplopp. Då har vi silver. Let's go. Det är lite kul med de här prestige-bilarna liksom. För jag har varit, om vi går till min profil här. Jag har varit Master 2. Det var ganska coolt om man hade fått en bil då som man kunde ha på sig nu liksom. För att visa att man har varit Master 2. Vilket är den tredje högsta ranken. Så det finns liksom en rank som bara 10 personer kan vara i. Som är Trackmaster. Sen är det Master 3 och sen Master 2. Så det är den näst högsta förutom den dedikerade proffsranken där det bara får plats 10 personer. Men ja, ni får ha det så gött, så ses vi framöver. Hej då!